Sveriges mesta grundkokbok fyller 60 år. 1951 kom första upplagan. Kostade 15 kronor och nyheterna var att mäta istället för att väga och steka kött i låg ugnsvärme med termometer. 1967 kom åttonde upplagan helt omarbetad. Det hände mycket på 50- och 60-talet. Djupfrysningen kom och vi fick nya bra halvfabrikat. –50-talet var hemmafruns decennium. USA var föregångslandet. Amerikastek, hamburgare, apelsinjuice till frukost. 60-talet var landgångar och marängsviss en masse. Nu började också influenserna från Sydeuropas invandrare märkas allt mer. Pasta, vitlök, olivolja. På 70-talet drog Socialstyrelsen igång kampanjen 6-8 skivor om dagen. Grönpeppar blev modekryddan och kiwin började säljas. På 80-talet slog mikrovågsugnen och matberedaren igenom. Nyckelhålet lanserades och havrekli blev 80-talets tillskott av fiberrika produkter. Woken blev den mest populära julklappen 1990. Tacos och Tex-Mex blev stort och sushin blev vardagsmat. Tillbaka till rötterna. Vi börjar allt mer uppskatta svenska råvaror och traditionell svensk matkultur. Vällagad husmanskost är populärare än någonsin. Den här boken är inte en bok som ska ligga på vardagsrumsbordet. Den här ska in i köket och användas. Det är enkel matinspiration som du kan använda vardagar och till fest. Och den är till för absolut alla. Vår kokbok speglar en närmast osannolik svensk matresa.